Då har jag ekvationssystemet här jag ska lösa med hjälp av additionsmetoden. Och då tittar jag på de här båda termerna. Här har jag 2a och där har jag b. Där har jag 7a och här har jag minus b. Så då ser jag att om jag lägger ihop vänsterleden här tillsammans så kommer plus b och minus b att ta ut varandra. Så jag kan bara lösa den här direkt då med hjälp av additionsmetoden. Så jag drar ett streck så här och så sen så lägger jag ihop. 2a adderat med 7a, det blir 9 stycken a. Sedan plus b minus b, de två tar ut varandra. Och här har jag då 25 plus 11, alltså 36. Så 9 stycken a är lika med 36. Jag tar och delar med 9 på båda sidor. Så får jag att a är lika med 4. Sådär. Och då kan jag räkna ut vad b är genom att sätta in 4 istället för a här i ekvation 1. Så får jag 2 multiplicerat med 4 plus b är lika med 25. 2 gånger 4 det är 8. 8 plus b är lika med 25. Subtrahera med 8 på båda sidor. Så får du att b är detsamma som 17. Sådär. Så svar. A är lika med 4. Och B är lika med 17. Och så sätter jag ihop en klammer sådär.